precis. Ja, nu är jag igång. Det jag gör, dag 12 av Grillbrits renovering, börjar faktiskt med en liten tur till Bolist. Det här som jag brukar ha mycket bröjor. Om jag ska välja färg och sånt. Men det, idag ska jag inte ha någon färg, utan idag ska jag köpa lite. Ska se om jag kan ta upp den här. Små prylar. Jag ska ha en skruvar som ska sitta i metallisterna i den dimensionen. Tänker jag, men det är bara lika bra att ta med sen, enklaste. Och så till de här fina, fina nya reflexerna jag köpt. Tänkte jag köpa ganska smala, långa. Ja, det heter ju skruv det också. Som jag kan ha en liten mötter på insidan. Och om jag hittar ett skorstensrör i dimension 60. Eller 6 cm beroende på vilken skala man vill använda. Det är startskottet för dag 12. Jaha. Men vad i hela friden har du gjort, människa? Jo, jag har tagit. Jag har gjort ett helt egen uppfinning, ja. Nej, det är inte min uppfinning. Jag fick tips av min nya kompis Conny, tror jag han hette, på Excel Fresk inne i stan. Han höll på med hot road bilar eller vad det hette. Han bara, ja men har du hård i en plåt? Ja, du kan ju ta någon superlim. Annars lag. Sätt en metallbit bakom, bara typ ett mynt. Ja. Och det har man ju aldrig tänkt på, för det var liksom lite för enkelt. Sen har jag tagit glasfiberspackel här, för det är min nya bästis. Nu ska jag slipa. Det här kan ju gå precis åt helvete då. Men vi får se vad resultatet blir innan vi kastar sten på varann. Ja, nu blir det slipning. Man får vara lite försiktig så man inte böjer. Det är ganska spännande. Det här det jag har fyllt i med glasfiberspackel är en liten sån här försänkning, för det är där handtaget har suttit liksom. Så jag har fyllt igen där. Ska vi se vad det blir av det. Så, jag har skapat den här sprayfärgen jättenoga. Det ska man göra. Damn.
dyr. Spännande. Jag tror inte att det blir bra i första omgången. Däremot tror jag att det kan bli bra om jag... Eller bra, men alltså bättre. När jag gör det flera gånger. Jag får se. Jag vill absolut inte att det ska börja rinna, för det blir något snyggt. Det ser jätteflammigt ut, men vi får se hur det blir efter typ flera gånger. Jag måste ut i friska luften, jag krävs här. Jag skulle ha med något när jag börjar bygga upp grejer, eller bygga upp, men alltså... När jag köpte de här... nya reflexerna, så hade jag faktiskt med mig en måttet på den gamla. För jag ville se att det var samma skruv avstånd. Så. Nu satt jag skruvar bakifrån i de existerande hålen. För då vet jag att den här kommer rätt på de andra. Alltså skruvhålen kommer på skruvhålen. För det är lim på den här lilla rackarna. Sen hittade jag, var iväg och skulle köpa så här mötter och det. Och det gjorde jag, men de blev för kort. Så nu har jag gjort en egen liten variant. En träkloss helt enkelt. För jag hade träskruv som är rostfri. Och ja, jag vet man ska tänka på vikten. Nu får vi dra ner på något annat då. Så att jag bara inte har klassa bak då. Det kan inte vara så mycket mer avancerat än det, tänker jag. Här får man nog inte ta i så hemskt för att... Sprick nog plasten i reflektorn. Klaga på det här, det är den besiktningskvinna man som kan. Åh gud vad vackert. Helt nytt. Fräscht. Di-di-di. Det här var lite dålig att filma tror jag. Nu har jag faktiskt fått hjälp här att kliva en bräda, för den är så lång. Det är svårt att göra den här själv. För jag har ju ingen sån här bra maskin för det. Jag har bara en cirkelsåg. Bra att ha grejer. Så, nu ska jag slipa till den här då som jag har gjort med alla andra regler. Och så ska jag olja den. Och sen kommer jag behöva att runda av hörnen på den. Så. För den här ska sitta längst fram. Under fönstret.
Idag har jag varit superduper dålig på att dokumentera mitt arbete. Jag tyckte liksom att jag höll på hela dagen, men det känns inte som att jag fått någonting gjort. Jag har gjort det och göra lite träreglar till väggen då. Och så har jag spacklat den här en gång till. Jag var ju inte helt nöjd. Jag tror inte jag kommer bli nöjd nu heller, så jag vet inte hur jag ska lösa det. Men jag ska måla dem nu och låta dem torka tills imorgon. Det ska jag göra. Och så har jag målat koffertluckan en gång till. Och ja, satt fast reflexerna fram. Det blev ju jättefint. Jag vet inte om ni har sett det på Insta. Jag blev jättenöjd med en sån liten detalj. Men... det är trångt att trycka. Jag vet inte vem det är som designar här. Jag måste liksom... Det är så jävla stor plastkina. Så kan man trycka samtidigt. Kan det vara högre om man smalare flaskor så... Men det var lite enklare. Jag tycker det blir så väldigt flammigt. Jag vet inte. Det är så frestande att gå nära och spraya. Men då är det risken att man får det här. Att det droppar. Och det vill man inte ha. Jag ska inte få den, men jag tycker det är så himla lite i de här flaskorna. Ja. Jag tror inte jag törs hända med hjälpen där. Just nu. Nu kände jag räcken här då. Det kanske blir lite för ljus. Men då får man bara köpa en mörkare grå då. Jag vet inte. Det låter ju askonstigt att man blir trött i handen om det här. Kanske därför jag har varit dålig att dokumentera. Jag vet att trött jag inte var. Får det inte så mycket värme. Helt enkelt. Jag vill inte dricka med vin idag. Jag vet vad starkt det var. Jag måste utrymma det här. Nu ska vi se här, jag pausar. Den är inte helt perfekt den här plåten. Liksom. Nu har jag fått rätt mycket stryk. Det är inte så lätt att se det här. Det blir inte helt jämnt. Det blir det inte. Och nu ser det jätteflammigt ut. Men vi får se när det torkar. Hur det blir. Det är ett lite spännande projekt faktiskt. För det här är ju då det här som jag har spacklat. När det var två stora hål. Ja, det blir fränt att se om det funkar. Två gånger har jag målat.
som jag har spacklat igen. Så där lilla pricken där också. Så jag måste måla igen. Ja, det är minst en gång kvar. Kanske två. Men det blir ju jättefint då. Säkert. Bara jag får bort det där mörka.